EM. Ska vi se hur det går för Kalle. Kalle Kjellberg bryter. Startnummer 53. Nio Örn, Saltobaden mot mål. Och vi har startat Viktor Bergström, startnummer 51 från Täby. Nio Örn, Saltobaden in på en 13:e plats. 52. Jag tyckte banan var jättebra nu. Det är skitbra. Framförallt slutet. Slutet är grymt. Åh, Nio Örn. Kolla vad han får ut fint skidorna. Ja, han har ordentligt vinklar. Kanter. Jag förstår det. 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 Jag där kommer Noah Wittgenberg på andra plats. Det är 38. Banan har vi nu.